Ja, nu är vi vid Geocentrums fryslabb. Och i det här labbet så har vi massor med isprover från olika delar av världen. Och nu ska vi gå in och titta på en iskärna som är tagen på Lomonossofossa som ligger på Svalbard. 1997 faktiskt. Det var då jag började med iskärnor uppe på Svalbard och första gången jag var där. Veijo Pohjola är professor i naturgeografi och under de snart 30 år som han har forskat på Svalbards glaciärer så har han kunnat följa effekterna av den globala uppvärmningen. Det här området är otroligt intressant för att det här är det område som på planeten värms upp snabbast. Vi kallar det för bullseye av global uppvärmning. Så det här området har värmts upp 6 grader sedan början av 1900-talet. Och det finns en station som heter Karl XII ön där uppvärmningen är ungefär 2,7 grader per dekad, alltså per 10 år. Så det går otroligt fort och orsaken till detta det är att Nordatlanten värms upp väldigt mycket och skickar varma vattenmassor upp mot Barents hav som gör en snabb förändring av temperaturinnehållet. Vi jobbar med lite olika metoder. Det främsta är ju att förstå hur massan förändras genom att vi har en uppvärmning och hur påverkar det ismassorna där uppe. Så vi har faktiskt startat ett isobservatorium där uppe kan man säga, en fältplats där vi gör olika typer av analyser. Så vi mäter väder, vi mäter temperaturen i isen, vi mäter hur mycket is det finns där. Varje år åker vi dit och gör de här undersökningarna. Och sen så gör vi beräkningar på hur ismassan rör sig, hur den smälter av och vad som kan ske i framtiden. Och en annan fråga vi jobbar med är isen i sig själv som ett miljö- och klimatarkiv. Och där kan vi titta på hur egenskaperna i isen som är då kemiska substanser, både organiska och organiska, de har förändrats med tiden. Och där kan man också se hur den mänskliga påverkan av atmosfärskemin har förändrats. När jag började som glaciolog och jobba med min avhandling på 80-talet så räknar man bara på vad som hände på ytan. Det var lätt att mäta, det kunde vi observera. Och med satelliterna när de kom så kunde vi göra observationer över jättestora ytor. Men vad vi inte såg, det var att oceanerna värmdes upp. Och genom att de värms upp då så får man smältning underifrån. Och det kunde vi inte observera, det var kanske inte förrän 10 år sedan vi började få bra data på det där. I och med att isen smälter underifrån så går avsmältningen betydligt snabbare än vad som tidigare varit känt. Det kan Veijo Pohjola också bekräfta genom sina egna observationer. Resultatmässigt har vi ju sett rätt mycket skillnader i de mätningar vi har. Och det är ju ett sätt att visa på förändringar. Till exempel att smältningen av glaciären på den nedre delen har ökat markant. Och det har accelererat från år till år. Så att det är nästan att man inte känner igen vädret längre när man är där uppe. Och det andra är mera logistiskt sett. Det är att när jag började åka dit på 1997 då, så kunde man ta sig på 3 timmar till isfältet där vi jobbar på. Genom att man körde på fjordarna som var stadiga och stabila. Jättetjock havsis. Men det där förändrades ganska snabbt. Så kanske 10 år efter jag började så var man tvungen att varje år planera vilken väg man skulle ta. Och idag är det helt omöjligt. Isen är för tunn om det ens finns is. Så nu får man köra långa omvägar så att det som tog 3 timmar att köra upp till arbetsplatsen tar nu minst 10 timmar.